vänta. Så, hej och varmt välkomna till det här seminariet. Vem som har tolkningsföreträde för stadens hållbara utveckling ska vi prata om. Städer förtätas och växer inåt. Då uppstår målkonflikter. Hur löser vi det? Vi kommer först få höra Anna Holmqvist, planchef Malmö stad, som ska ge oss en introduktion i ämnet. Anna, välkommen upp på scen. Ja, Malmö ska växa inåt som en tät och kompakt stad, säger vår översiktsplan. Det ska vara nära, tätt, grönt och det ska vara hållbart. Och det ska vara en blandad stad där funktioner, bostäder, verksamheter, arbetsplatser och service ska finnas. Det ska vara en mångfunktionell stad. Och Malmö är en tät stad redan idag och våra verksamheter ligger perifert, men de ligger också mitt i stan. Och vad betyder då det? Bostäder planeras i närheten av pågående verksamheter. Och vi har flera stycken aktuella frågor som vi tampas med nu och framåt. Bland annat så har vårt kommunala bostadsbolag MKB förvärvat en stor tomt precis i närheten av pågående industriverksamhet. Vi har Pågens som är ett gammalt Malmöföretag med över 400 anställda från lika många länder. En väldigt viktig näring för Malmö. Hur ska vi då kunna förtäta i närhet av detta? Vi har sedan länge också pågående stadsutveckling i Sorgenfri. Där vi har jobbat med planprogram och planer och där har vi också pågående verksamheter som plötsligt har kanske legat i dvala men vaknat till liv och vill förnya sina tillstånd. Som sätter lite grann vår planeringsförutsättningar i gungning faktiskt. Så det är med den här introduktionen som vi står kan man säga. Bra, ja. Tack Anna. Då hälsar jag panelen välkommen upp på scen. Får ni plats allihopa? Jajamän. Ja. Vad bra. Då ska vi se. Välkommen Anders Självgren, Boverket. Tack. Märta Stenevi, kommunalråd Malmö stad. Mm. Tack. Och Per Olsson Frid. Ja. Det stämmer. Statssekreterare på Kulturdepartementet. Välkomna. Tack. Kort reflektion. Vi tror vi får ytterligare en paneldeltagare inflygandes här alldeles strax också. Kort kommentar till Annas introduktion här. Per. Ja, jag tror att det är en verklighet som många av våra städer eller större orter märker av. Och i grunden handlar det ju om hur tar vi vara på de värdena som finns i den redan bebyggda miljön i, mellan de människorna som rör sig i det här som sitt offentliga rum. Hur tar vi vara på de värdena samtidigt som vi bygger för att lösa de utmaningar vi står inför? Klimatutmaning, avfall, resursutmaningen och så vidare. Biologisk mångfald, hur vi vill bo, vad ett gott liv betyder och så vidare. Då tar vi vara på världen som existerar redan i våra miljöer när vi också möter och bygger för nya värden. Och det är ju nog så att om vi gör som vi alltid har gjort, då har vi en policykrock. Och det vi behöver hitta vägar framåt är ju att börja göra på nya sätt. Och jag känner mig ganska trygg med att om vi väljer att möta de här utmaningarna samfällt så finns det sätt att komma runt det och komma undan det. Vi har ju presenterat en politik från regeringen om för den gestaltade livsmiljön som är ett brett spektrum av olika fält som vi försöker ringa in och visa att aktörer i det här nya breda fältet behöver samverka bättre, ha en tydligare konversation och också lösa de här krockarna eller problemen genom ökad samverkan. Och jag tror också att om vi vågar sätta
arkitekten i förarsätet, så tror jag också att det finns, eller arkitekturen, så finns också här en möjlighet, för det ligger liksom i den professionella kompetensen någonstans att väga och förena de här till synes kanske krockarna i någonting som fungerar. Så det tror jag är det som också är en utmaning, att vi, och Malmö stad är ju väldigt duktiga på det, men att vi inte bara bygger med kortsiktiga vinster i fokus, utan att vi faktiskt sätter den profession som finns kring hur vi bygger och formar våra livsrum först. Och då kommer också de här krockarna, tror jag, att på sikt kunna lösas upp och bli någonting starkt. Bra. Vi återkommer till arkitekturpolitiken, tänker jag också. Märta, vad säger du? Jag pratar ganska mycket i Almedalen och vid andra tillfällen också om hållbar stadsutveckling och ur en mängd olika perspektiv. Jag pratar med byggbranschen om krav och jag pratar med miljörörelsen om att få upp högre krav och ur en mängd olika perspektiv. Men det jag tycker är jätteviktigt, det är att vi börjar fundera över hur. Målkonflikter kommer vi alltid ha. Målkonflikter finns i alla typer av problemlösning egentligen. Målkonflikter uppstår i varenda företag när man ska produktutveckla, när man ska segmentera en ny marknad. Det uppstår i våra offentliga verksamheter, mellan kostnader, mellan nyttor. Vad vi måste börja hitta ett fokus på nu, det är hur, vad är det i de målkonflikterna som går att omvandla till målsynergier? För att det finns ett antal sådana, framförallt i en stad som ska förtätas, så finns det ett antal nyttor som kan komma av varandra. Så när vi börjar titta på, inte titta på, ja, men hur ska vi kunna få plats med ännu fler bostäder här på den här ytan, istället börja se att, ja, men finns här saker vi kan göra som faktiskt frigör mer yta? Om vi kan ställa om våra transportsystem så att vi plötsligt får plats med mer istället, vad gör det för synergier? Om vi kan ha fler kontorshus in i ett tidigare bostadsområde och på det sättet få en blandad stad även i den befintliga miljön, vad innebär det för synergier? Det är de här vi behöver hitta, för här finns det, och det här finns det synergier som vi har väldigt många av oss kan dra nytta av, inte bara staden, inte bara stadsplaneringen. Men det jag ska försöka avrunda med då, så att vi kommer lite på banan här igen, är helt enkelt på att jag tror att vi har synergier där vi både kan skapa lönsamhet i företagen, vi kan skapa stabila uppväxtmiljöer för de barn som växer upp i vår stad, och vi kan också skapa de nyttor som vi som gemensam samhälle behöver för att kunna ta vara på de resurser som finns i en stad. Och det här kan vi göra, men vi måste börja bli lite kreativa, för om alla ska sitta och se sin målkonflikt och kräva förändringar för just sin ingång i den målkonflikten, ja, men då blir det tvärstopp. Vi behöver sätta oss tillsammans och säga, vad finns det i den här konflikten som går att vända på? Vad är det vi kan, hur kan vi bryta problemformuleringen och istället hitta möjligheterna i det? För där finns sådana, och det är inte bara för att det är så mycket trevligare att stå och vara överens, utan det är för att det faktiskt finns vinster i det. Börjar vi inte jaga dem, ja, men då hamnar vi bara i ständigt gnällande på förändringar av regelverk och lagändringar och det med det fjärde, istället för att faktiskt börja ta itu med de fördelar och nyttor som finns i stan. Vi kommer tillbaka till just politiken och vad den behöver jobba med, men Anders Fjällgren, Boverket, vad är roll i detta då, när staden ska växa inåt, vi ser trots allt konfliktytor, vi ser kompromissa med många viktiga saker. Vad är Boverkets roll, vad ser ni för problem med att växa inåt? Ja, alltså problem kan man ju, det är lite både problem och positiva saker i det, men jag tror att i processerna är det ju, alltså när vi ska förtäta eller när vi ska liksom göra stad tätare, så måste man klart göra det liksom planerat och tänkt igenom vilka värden. Och jag tror att vi tittade på många mål det fanns i kommunen. Jag tror det var 100 mål som man skulle ta hand om i planprocessen. Och det är klart att det är jättesvårt att hantera det. Och jag tror vi tittade på och försökte koncentrera ner dem till några. För att någonstans så behöver man nog ha, precis som du säger, vi ska lösa någonting. Och det finns många olika ingångar i det. Och det tycker jag är oftast det som planering handlar om. Att när man kommer i planeringssituationen så har man alla som har olika ingångar i det. Och sen så måste man hitta ett sätt att komma vidare och få fram det som är bäst. Liksom. Och hjälper Boverket till där? Att... Jag hoppas att vi gör det. Och framförallt så vi jobbar ju rätt mycket med vägledningen. Hur kan vi visa på... Man pratade, det är uttjatat begrepp, jag vet inte om man ska säga med goda exempel. Men någonstans är det ju att visa på...
också hur man, när man till exempel jobbar tillsammans för att skapa de gemensamma värdena, att det faktiskt kan målkonflikten försvinner eller den blir förändrad i alla fall då. Så att jag tror ju att genom att visa att det går så kan man också så blir fler intresserade av, men vi måste ta det här någon annanstans istället för att vi bara sitter och slår och paragraf i huvudet på varandra. För det tror jag, det är lätt att hamna där när man kommer också sektorsvis i olika frågor. Så har man liksom ett fokus in, men man måste ju liksom, staden finns ju för något syfte liksom, för människor ska kunna mötas, så liksom någonstans måste man ju tillbaka dit tror jag. Så måste vi liksom hantera alla de frågor som kommer med det. Men jag tycker vi försöker jobba med vägledning väldigt mycket och spridning. Ola Johansson, inhopparen. Luftlandsatt. Tack för att du kom när ett annat parti tackade nej igår. Vi säger inte vilket. Men, jag är centerpartist. Det ser vi. Det ser vi. Förlåt. Centerns bostadspolitiska talesperson. Men stadsutveckling är ju politik. Det kan vi inte komma ifrån. Oavsett vad vi som experter och myndigheter och så vidare. Vad ser du för utmaningar för att kunna bygga det vi vill bygga, det funktionsblandade, och vi ska göra det inåt? Vad ser du för konflikter här då? Är det någonting som ni som politiken behöver fundera extra på för att det här ska kunna göras? Jag vet inte, i den här diskussionen så känner jag mig mer som en lokalpolitiker faktiskt ifrån Kungsbacka. Jag har en till. För det är ju, det här är ju en det är ju en utmaning att bygga en stad. Jag kommer ihåg när vi tog fram en ny vision för våran kommun, och det var när jag satt i kommunpolitiken. Då sa vi att vi ska bygga... Vilken kommun var det? Kungsbacka. 80 000 invånare, en ganska liten stad. Och då sa man att vi ska bygga mera stadslikt. Och det är min tanke, varför bygga likt en stad? Varför bygger man inte en stad? Och då har man kanske inte tänkt den här tanken fullt ut då, att om man bygger en stad så ska den befolkas av människor som är stadsbor. Och då är det ju vissa... Och då kan jag säga att den typen av kommun som inte är så urban har en del utmaningar att jobba med när det gäller att få människor att känna sig som stadsbor och också bete sig som stadsbor. Och då kommer ju de här konflikterna med parkeringsnormer till exempel. Att det går inte att bygga tätare, för bygger man tätare så måste man genast bygga ett parkeringshus också. Om inte annat som en bullerskärm mot järnvägen. Och den typen av utmaningar där vi kanske får ge avkall på de öppna ytorna och grönområdena därför att vi ska skapa ytor för parkerade bilar i markplan. Det är ju tycker jag, en väldigt, väldigt tuff utmaning där vi också måste se till så att vi har en ständig dialog med våra kommuninvånare och medborgare om hur vi anpassar vårat liv för att kunna dra nytta av den andra infrastrukturen som vi också vill investera i, nämligen kollektivtrafiken. Men gjorde ni någonting sånt i Kungsbacka att utmana de här normerna och det sättet vi man planerar? Man orkar ju inte riktigt det, va? För det här är ju väljare också som ju är ganska så som ju är ganska så påstridiga i sin uppfattning. Men nu hoppas jag att inte någon åker hem och skvallrar. En annan sak som jag också har fått lära mig, och det är ju tack vare Stiftelsen Tryggare Sverige, det är ju att man genom fastighetssamverkan kan höja attraktiviteten och tillgängligheten i områden som inte tidigare uppfattades som speciellt trevliga. Och här har jag ju lite grann funderingar som politiker huruvida vi ska använda oss av lagstiftningen för att på olika sätt pressa fram den här frivilliga fastighetssamverkan, eller om det är någonting som vi faktiskt kan åstadkomma i dialog. Därför att jag tror att många gånger så upplever fastighetsägare kring en plats att det är inte mitt ansvar att se till så att här är rent och att glasrutan lagas och att vi gemensamt skapar en trevlig miljö, utan det där får kommunen ta hand om. Och många gånger så tror jag att kommunen genom att bara backa lite granna och lämna över en del ansvar och befogenheter åt fastighetsägare, så tror jag att man kan komma ganska långt när det gäller att åstadkomma det som i Amerika kallas för BIDS, som vi kan kalla för fastighetssamverkan för attraktivitet. Men Anna, jag kommer tillbaka till dig, för du är en av den som jobbar närmast verksamheten av den här panelen. Vad skulle du säga det som är sagt hittills? Så är de processerna vi har idag, vi pratar samverkan och dialog, vad skulle vi behöva liksom skriva på? Ska det vara styrt uppifrån att det kommer, ni måste samarbeta, eller kommer det av sig självt nu när vi står inför fler kanske konfliktytor när vi förtätar? Vad ser du som den som jobbar i verksamheten? Ja, alltså det som har visat sig, tycker jag, när vi har haft goda processer är ju när vi har börjat tidigt att samtala.
träffas och prata och liksom lyfta frågeställningarna, titta på målkonflikterna och så. Så dels kan det ju vara att jag tror att lagrum, att testa lagutrymmet, att våga göra det lite mer kanske, vilket vi inte alltid gör ju, utan vi hamnar rätt så lätt i våra kanske inte skyttegravar, men någonstans liksom att vi har våra uppdrag och vi har vår myndighetsutövning och så. Och våra planhandläggare sitter ju mitt i detta och ska väga samman, och vår nämnd ska väga samman. Så det är tufft att vara planhandläggare idag. Sen tror jag kanske delvis att lagstiftningen behöver förändras och kunna hjälpa oss framåt. Och vad ser du i lagstiftningen som man skulle vilja som hantverkare att få hjälp med? Det är väl kanske inte själva lagstiftningen, men tolkningsutrymmet och att testa lite grann var går gränserna faktiskt. För PB har ju hänt mycket inom PBL och kanske allting har varit liksom, till hjälp. Nej. Men då kommer vi tillbaka till dig. Ja. Och just lagstiftningen. Alltså, hur ser du utifrån lagstiftarperspektivet med den nya arkitekturpolitiken? Har vi satt ett bra ramverk nu som skapar utrymme för en positiv tolkning av alla de goda intentionerna som lagstiftningen har? Eller är det någonting som vi ändå måste jobba vidare på efter valet, samlas kring och diskutera vidare? Ja, alltså vi måste definitivt jobba vidare efter valet. Men det sagt så tror jag ändå att vi har ett bra ramverk på plats. För jag skulle vilja säga att även om inte vi måste lagstifta fram det här, så är det alltid viktigt att ha en tydlig ansvarskedja. Det vill säga, vi behöver ändå identifiera de aktörer som behöver finnas med i samtalet. Vi behöver identifiera vem ska ta ledningen i det. Vem ska sammankalla och se till att det här samtalet blir av. Sen behöver vi inte peka ut vem ska vinna vad i den konversationen. För det där, alla platser som vi ska bebygga är olika. Det finns olika typer av värden, det är olika rörelser som kommer ske där, olika aktiviteter som kommer att ske där. Och det ska vi nog akta oss uppifrån från att peka. Och det vi har velat med den nya arkitekturpolicyn från regeringen och riksdagen är ju att lägga ett ramverk som ringar in ett politiskt fält där aktörerna som finns på marken i kommunerna, för det är i kommunerna det händer, kan agera, kan samlas med ett antal statliga aktörer som med hjälp liksom att navigera i det fältet på något vis. Och då har vi ju pekat ut några myndigheter och Boverket har fått ledartröjan för att det behövs, så att ansvarskedjan måste finnas där så att man kan operera liksom. Men känner ni då från kommunnivå då, för nu tar jag det som lokalpolitiker också, jag kidnappar dina dubbla roller här, men känner ni då, ja men okej, det här ger oss bra ramverk, då kan vi jobba vidare, vi får ändå kompromissa, eller är det någonting annat som behövs, eller mer tydlighet om de här rollerna, eller är allting glasklart och så nu kör vi på? Nu blir jag lite rikspolitiker också, för jag har ju suttit i det här sammansatta civil- och kulturutskottet som har tagit ställning till arkitekturpolitiken. Och då kan man säga så här, att där hade vi ju kanske lite olika meningar om vad målet med arkitekturpolitiken ska vara, men man kan säga att vi kan nog leva med vilket mål den blir. Så att säga. Och det är viktigt att den grunden är satt, därför att då finns det ju åtminstone någonting att samtala kring. Och det tycker jag är en viktig positionsförflyttning, därför under den här väldigt intensiva bostadspolitiska debatten som bara handlar om hur vi ska kunna bygga till lägre kostnader och snabbare, får vi inte glömma bort vikten av god arkitektur. Och risken är ju att vi gör det. Och då har vi skapat oss problem som vi trodde att vi hade gjort oss av med, men som vi kommer att få tillbaka igen. Märta, du vill också, som kommunnivå, känns det okej, nu har vi det här, nu kan vi jobba vidare. Ramverket finns. Nej, men vi har en lagstiftning som tillåter en hel del avvägningar och också som ger en viss elasticitet, vilket jag tror är väldigt viktigt, därför att i slutändan så handlar ju också våra städer om de som bor där. Och ska vi få en direkt demokratisk påverkan in på hur städerna byggs, då måste det finnas en möjlighet för kommunerna att faktiskt påverka stadsbyggandet och hur det utformas. Stod igår i ett seminarium där man diskuterade riksintressen och den problematiken och hur det påverkar, så där det bland annat framfördes åsikten att kanske behövde bostadsbyggande bli ett riksintresse för en större förutsägbarhet. Fick en fantastisk kommentar från en
arkitekt från Länsstyrelsen i Stockholm med rötter i Serbien som sa att det går alldeles utmärkt att skapa total förutsägbarhet i ett system, men det blir inte så positivt för marknaden. Och det tycker jag är lite viktigt att komma ihåg. Därför att ska vi ha ett regelverk som är 100% förutsägbart, då kan man utgå ifrån att ska alla intressen som vi har i ett samhälle samsas kring en förutsägbar tolkning vid varje plats i staden, då kommer vi inte att kunna bygga särskilt mycket överhuvudtaget. Utan den avvägningen hur vi väljer att prioritera och vad det är vi så att säga, drar och tweakar på, den är ganska viktig, är min bild. Sen tror jag att för att komma framåt då är vi där igen. Om vi säger att nej, men vi ska inte bygga på gröna ytor, vi ska inte bygga på parkmark. Det ska vi aldrig göra. I Malmö ska vi aldrig bygga bort den parkmark vi har. Det blir helt fel ingång. Det finns heller ingen anledning. Istället måste vi börja i var finns det byggbar mark i Malmö? Det är rätt frågeställning. Vad är det som är byggbar? Vilka ytor har vi som går att bebygga utan att vi behöver ta någon som helst grön yta? Och då börjar man liksom hitta rätt ingång i frågorna. Men kan då kommunen kontakta Trafikverket och säga att vi vill ta lite av den här motorleden därför att vi behöver ha mer byggbar mark? Eller hur? Var någonstans tar man den där byggbarmarken? För det är något som du är inne på. Man tar ju någonting av en befintlig funktion. Det kan man göra, men då finns det olika sätt att komma åt det. En är till exempel den här motorled. Går den att bygga över? Går den att bygga över? Och i så fall kan vi hitta ett samarbete med näringslivet så att vi får finansiering till den överdäckningen. Om vi går till marknaden då och säger att ja, men här finns en motorled som, eller i alla fall en väldigt stor väg som vi skulle kunna knyta ihop två stadsdelar. Är det någon som är intresserad av att vara med och bygga över den? Därför att här kan man ju faktiskt tillföra ett antal byggrätter. Då har vi ju plötsligt istället för att liksom säga att här står vi emot varandra, vi vill olika saker, någon vill ha byggrätter så nära den här stationen som möjligt, någon annan vill värna vägen, vi vill bevara annan yta. Ja, men plötsligt finns här ju en lösning. Okej, kan man med den överdäckningen hitta en affär i det som faktiskt ger både den marktilldelning som de behöver för att bygga mer i det stationsnära läget, samtidigt som vi bygger bort bullret från vägen, samtidigt som vi tillför nya ytor, nya bostäder och samtidigt som vi har bevarat hela parken bredvid. Och det är det här jag menar, men vi kommer bara fram dit ifall vi har den samverkan och tar de initiativen. Anders Fjällgren, ni har ju fått ganska tydligt uppdrag. Ja. Utifrån den nya politiken. Ni har en riksarkitekt snart efter sommaren förhoppningsvis. Kanske redan klart, det kan du berätta sen. Och sen har vi det här då med rådet för hållbara städer. Vad ska ni då göra detta för att överbrygga den här stuprören? För att som kommun kan man säkert uppleva att ja, men, så säger de det och så säger de det och så får vi pengar därifrån, men det får vi inte de pengarna därifrån. Ja. Hur gör ni detta då? Hur gör ni detta lättare? Ja, jag tror att man kan se det på två delar. Dels jag tänker på rådet, hållbara städer. Där är det ju 10 myndigheter som är tillsammans. Och det innebär ju att det är rätt många av de myndigheterna som är berörda utav de här frågorna. Så att genom att vi samarbetar med något slags gemensamt mål så kommer det påverka vad vi hittar på. Och det har en stor påverkan sen vad som händer nere på kommunnivå. Så man minskar målkonflikterna. Och också ett sätt att hantera dem. Jag tror det också, för det är ju så att ett samhälle fullt av målkonflikter, om man ska kalla det. Så det är också ett sätt att se på hur man kan komma vidare med dem. För det är väl det jag tror, hur man kan hitta ibland att de kanske går att skruva lite på, så kan man få båda att följa ett samhälle. Det tror jag är jätteviktigt. Då bör man jobba med det perspektivet, tror jag, även för myndighetshåll. Då. Och vi är ju lite stuprör vid myndigheter också. Liksom. Vi har vår liksom, fråga, så jobbar vi ner i den. Så att det är ett sätt att knyta ihop på tvären, vilket jag tror är väldigt bra. Så det är den biten. Ja. Sen om vi har vårt uppdrag att samordna arkitektur, där handlar det väldigt mycket om ju att visa på goda exempel och visa på vad man kan nytta. För jag är ju tillbaka i det. Jag tror att faran är vi bara pratar om gestaltning utifrån liksom, eller arkitektur, utan visa på vilket värde det blir för de stadsdelarna för det vi gör. För när vi kan visa på värdena så blir det mycket lättare att få med sig fler. För det blir lite teoretiskt bland när man pratar om arkitektur och gestaltadism, men vad är det? Och det tror jag vi kan hjälpa till med. Kan riksarkitekten liksom också gå in och säga att nu får ni fast hitta en lösning här, för vi har
Nej, det är ju så att vi har ju, kan det vara tror jag kanske inte ens vi ska eftersträva vad gäller kommunala självstyret, men när vi kommer just till det här olika intressen så stuprör, om man har sina uppdrag och så ser man konflikterna och så vill man hitta en lösning, men ofta så landar det ju pengar, vem betalar då detta? Vi har exempel på övertäckning i Stockholm som kostar jättemycket, där blir det dyra att bygga och dyra att köpa. Så vem löser den biten då? Ja, alltså, jag tror i grunden så måste det vara, det här handlar om en plats, det handlar om en stad, och där måste det vara kommunen liksom, som är någonstans är den som tar hand om det. Vi kan bidra, att hjälpa till i det, men det är ändå liksom, det är ändå där det händer, och det är också den som måste ta hand om det långsiktigt. Så jag tror där får man aldrig, på tal om ansvarskedjor, liksom, ta fel på, men däremot så kan vi stödja dem på olika sätt. Och ibland kan ju vi stödja bara genom att vi säger att det här är väldigt goda exempel, så kan det ju stöd till kommunen också, utan att vi har något tvingande verktyg. Så det tror jag kan vara användbart. Men Anna, känner då Malmö stad då att man har det där stödet och trygghet för myndigheter när man kommer till de här svåra kompromisserna och avvägningar? Eller är man ändå lite från situation till situation, eller finns det stöd att hämta? Ja, det är nog både och, skulle jag säga. Precis, var i en annan panel och diskuterat just detta med konflikter mellan kommuner och stat. Och jag tycker vi har stöd av länsstyrelsen emellanåt, så tampas vi också, och likadant trafikverk och andra statliga verk och så. Boverk likadant, men till sist och syvende så sitter vi ju ändå med den här floran av önskningar. Och att vi vill bygga en, det är inte bara vi ska bygga bostäder, vi ska bygga goda miljöer, precis som du säger. Så liksom, avvägningsansvaret det har vi, och det måste vi ta. Och ibland kanske vi måste ta det lite tydligare. För det kan vara som en utifrån perspektiv, så finns det ju goda intentioner om man tänker sig hållbar stadsutveckling, allt det man vill uppnå. Men allting är ju viktigt, så vad prioriterar man då? Alltså vad blir prioriteringen? Är det grönyta eller är det bostäder eller så vidare? Har det varit väldigt viktigt att ha en tydlig översiktsplan som har en tydlig inriktning, och så då dokument och planeringsunderlag som är dockade till det, och att vi håller den röda tråden, tycker jag. Är vi väldigt viktigt. Det har varit viktigt i Malmö under lång tid. Ja. Och vi har varit duktiga på det också. För att komma tillbaka till just politiken. Alltså vi hade några... Du ska komma in med det, och det kommer komma in. Men det här med politiken, att man hade bostadspolitiska samtal och det fallerade, och så väntade man, ingenting kommer hända in efter valet. Ser vi någonting efter valet där man liksom mer skapar... Alltså när vi pratar bostadspolitik så är det så många andra politiska områden som även innefattas, finanspolitik och så vidare. Vad ser vi efter valet? Är det läge då att sätta sig ner och skapa mer tydliga ramar vad gäller amorteringskrav och lånegaranti och liknande? Alltså finns det någonting där som kan underlätta de här målen med att bygga mer, förtäta, funktionsblandat? Alltså, nu har vi ju pratat om att vi så fort efter valet ska sätta oss ner i det nya bostadspolitiska samtalet. Nu har vi sagt det så många gånger så det går liksom inte att krypa ur det. Nej, okay. Utan nu får man ju hela tiden fråga vad ska de då innehålla, vad ska de leda fram till? Och det, jag kommer ju precis ifrån ett sammanhang där det diskuterades med Sveriges byggindustrier, och det är ju väldigt viktigt om man för sådana samtal att man också för ett samtal som handlar om vad är målet då? Vad är det vi ska uppnå? Vad är kriterierna för... Alltså, vad är syftet med de reformerna som vi ska diskutera? Handlar det om hur vi på ett lättare sätt ska få fler människor att kunna ha råd att efterfråga en bostad? Handlar det om hur vi bygger? Handlar det till och med kanske dessutom om hållbarhetsfrågor? Men som jag tänkte på här nu, för nu är vi ju i Öresundsregionen. I Öresundsregionen är ju inte bara föremål för en riksarkitekt på Boverket i Karlskrona, utan Öresundsregionen hänger ju i allra högsta grad ihop med Danmark, Köpenhamn och kontinenten. Och om vi då diskuterar förutsättningarna för att göra stora investeringar i staden, så måste man ju ta med sig perspektivet av att här kommer vi att skapa en stor dynamisk region som kanske sträcker sig så långt ner som till Hamburg och ända upp till mina hemtrakter utanför Göteborg. Det vill säga, det finns ju alla anledningar att i den här diskussionen också ta in de frågorna som hanteras inom ramen för Sverigeförhandlingen. Vad vill vi åstadkomma med höghastighetstågen? Hur ska de finansiera? Hur snabbt ska de gå? Och kanske den allra viktigaste frågan, hur gör vi på riktigt en koppling mellan investeringarna som görs i infrastruktur och drivkrafterna att också kunna åstadkomma nya bostäder i spåren av att vi gör de här stora statliga satsningarna. Märta, du är ju mitt
Nu får du komma in, men vill du svara på tidigare eller vill du koppla på det där just som kommunalråd? Alltså hur hänger detta då ihop? När ytterligare vi ska liksom satsa på infrastrukturen kopplat till bostadsbyggande och arbetsmarknad. Jag kan koppla på det, för där jag började vifta var ju kring ansvarskedjor och vem som ska betala. Och då kan man säga att jag håller fullständigt med om att liksom, som kommun så ska vi hitta finansiella lösningar inom vårt självstyre och inom vår geografi. Men för att vi ska kunna göra det så kräver det ju att staten och andra sidan tar sin del av ansvarskedjan och faktiskt går in och gör de investeringar i infrastruktur till exempel som vi behöver ha. Därför att när man sen börjar lägga över delar av investeringsansvaret för infrastrukturen på kommunerna, då har man ju faktiskt börjat rucka på det ansvarsförhållandet. Då har man börjat skjuta över delar av kostnaden och finansieringen till oss. Och ska man nu vara lite strikt i detta och säga att kommunen behöver hantera sina finansiella lösningar själv? Ja, jättebra, fast då får faktiskt staten också göra det. Och ska vi börja rucka däremellan så att vi ska vara med och medfinansiera statlig infrastruktur? Bra, men då får ni kanske vara med och medfinansiera även infrastruktur in i våra städer. Och det är det någonstans som också som Sverigeförhandlingen har försökt lösa ut. Och sen är det ju bara sorgligt att säga att inte vi har kunnat få de besluten på plats som ger oss höghastighetstågen och nu inte liksom någon gång i någon avlägsen framtid. Därför att det är ju där vi löser med den typen av kommunikationer och med den typen av attraktionskraft, så är det då vi börjar lösa ut de finansiella behoven vi har även i våra kommuner. För att det är egentligen mycket, mycket mer värt än att vi skulle få pengar till en investering på plats inne på kommunens mark. Utan det vi behöver är ju de kopplingarna som gör att vi får så oerhört mycket mer investeringar och oerhört mycket mer dragkraft i ekonomin i kommunen, då ska vi nog kunna klara vår del av det. Men vi kan inte gå in och ta det fulla ansvaret för den statliga infrastrukturen, för då hamnar vi väldigt, väldigt snett i de ansvarskedjorna. Däremot om vi får det, då kan vi liksom hantera våra frågor på ett helt annat sätt. Vill du komma in? Nej, så det är klart att det är lätt att säga att det är viktigt för kommunerna att ta sitt planmonopol på största allvar och ta ansvar i det och så. Men det är klart att det gynnar ju inte någon regional eller lokal planeringsprocess att staten upplevs liksom hattig. Så här. Ska vi ha större regioner eller ska vi inte ha det? Vart ska de gränserna gå? Ska vi ha höghastighetståg eller ska vi inte ha höghastighetståg? Ska vi ha subventioner för det här byggandet eller hur ska vi inte ha det? Och om vi har dem på plats, kommer vi ha dem i ett år eller i två år? Eller kommer de ligga ett tag? Alltså det, klart, all den otydligheten gör ju det svårt för kommunen att lösa. Så, och då är det ju mycket enklare att landa i en policykrock än i att du hade ett bra ord för det där, men en policy... Synergi, ja, exakt. som vi vill åt, såklart. Ja. Men nu... Ja, Märta. Kort. Ja, men för att ni pratade om prioriteringar. Du ställde frågan innan, vad prioriterar vi? Och det där är ju en viktig fråga. Därför att här är vi igen, här menar jag igen att vi kan gå så himla snett. Om vi fastnar i våra stupor och säger, vad ska vi prioritera? Ska vi prioritera bostadsbyggande? Ja, men då hamnar vi i en väldigt konstig diskussion. Därför då hamnar vi i, ska vi bygga en viss typ av hus överallt på alla ställen? Eller ska vi alltid bygga med väldigt, väldigt speciella krav som sätts centralt i kommunen? Eller vad är det vi pratar om? Om vi hade kunnat ändra problemformuleringen något och säga att ja, men vi behöver bygga hållbara samhällen. I ett hållbart samhälle, i en hållbar stad, så behövs det grönstrukturer. Och där behövs... inte nödvändigtvis alltid en väldigt massa parkeringsplatser, men det behövs mobilitetslösningar. Det behövs sätt för folk att transportera sig. Det måste vara centrala. Om vi kan ställa frågan så istället, behöver vi så här många hundra meter bred väg och behöver vi så här många hundra parkeringsplatser? Men frågan är fel ställd. Frågan är vad behöver vi bygga för att människor ska ta sig från punkt A till punkt B? Det måste vara utgångspunkten. Börjar vi i den änden, ja, men då kan vi börja hitta andra lösningar. Därför att då står plötsligt inte 120 meter väg emot bostäder eller emot parken. Då kan vi börja prata om det som är centralt i detta. Det är att människor ska kunna ta sig till och från sitt arbete, till och från de platser de behöver ta sig runt. Och vad behöver vi i så fall bygga i staden för att det ska vara möjligt? Och där finns, jag har en väldigt enkel tumregel, för jag är ganska ny in i de här frågorna. Jag har fått sätta mig in i dem väldigt, väldigt fort och så hitta liksom sätt för att styra upp tankeverksamheten lite grann. När vi fokuserar på hur blir den staden bra för alla våra ungar som växer upp, då är ganska många av de här frågorna rätt lätta.
då landar de liksom ner rätt fort. Om vi säger att här ska en unge kunna växa upp och ha de bästa förutsättningarna på Rosengård eller i Limhamn eller i Västerhamnen eller på Kroksbäck. Ja, men då börjar vi liksom kunna hitta lösningarna. För då får vi en struktur på våra prioriteringar som inte handlar om väg kontra spår eller grönyta kontra parkeringshus, utan som handlar om vad gör det möjligt att leva i den staden. Det här är inte heller så flummigt som det låter. Det är bara en ram. Det landar ganska snabbt ner i väldigt konkreta men är det, beslut. Är det det som är prioriteringen politiskt, så att man, att, som ni som parti, att man satsar på unga? Eller är det liksom prioriteringen även i liksom stadsutveckling? Att man har den aspekten med sig hela tiden, så löser man många frågor? Alltså min bild är att det inte handlar om att prioritera en grupp, utan det handlar om att prioritera ett tankesätt. Och när vi kan prioritera det tankesättet, när vi kan hitta den ingången i frågor, då löser väldigt mycket ut sig. Och det innebär inte att det blir dåligt för andra grupper, det innebär att vi får en stad som fungerar för alla. Och det är ju det som någonstans är hela poängen i att få ihop de här. Och det är då också vi börjar hitta lösningar. Därför att det är då vi hamnar förbi att vi måste välja mellan den här nyttan och den här nyttan. Utan vi säger att ja, men om vi gör så här, då får vi dubbla nyttor. Om vi omvandlar transportsystemet på det här sättet, ja, plötsligt så får vi plats med både och. Och det är ju det som är hela poängen, att vi kan skapa så många dubbla nyttor. Är det någon annan som vill kommentera det? Eller annars har jag en annan fråga. Nej, men jag tänker också, det finns ju andra krockar här. Alltså, vi har ju väldigt kvantitativa mål, tydliga. Alltså, både nationellt vad Boverket tar fram för prognoser, så här mycket får vi bygga under den här tiden. Vi har även det på kommunnivå, vi är ganska kvantitativa. Men hur får man ihop det här kvantitativa med de här kvalitativa aspekterna? Alltså få en hållbar livsmiljö under alla livets faser. Anna, går det ihop? Ja, det måste man ju säga att det måste göra, såklart. Och vi har ju fått stöd, tänker jag, i den nya politiken nu, att kunna liksom jobba med de här frågorna. Och sen gäller det att vi har ett gott samarbete med de som är liksom intressenter i staden. Vi är beroende av byggherrar, vi möjliggör, men vi är beroende av byggherrar, vi är beroende av liksom goda samarbeten. Men jag tror absolut att den nya arkitekturpolitiken kan hjälpa oss. Men är branschen medveten om de här målen som kommun politik vill uppnå? Ja, det hoppas jag, annars får vi hjälpa dem. Och vi har ju också en ny arkitekturprogram i Malmö som vi jobbar efter. Så att vi tänker att vi behöver jobba mer med de här frågorna. Liksom nöta och låta dem ta plats. Tror jag. Och från Boverkets sida, går det att uppnå de här hundratusentals bostäderna samtidigt som vi skapar bra miljö i alla exempel? Alltså, för mig är det ju så att när vi räknar på det så kan vi visa på att om vi inte hanterar det så är vi inte socialt hållbara. Vi är inte långsiktigt hållbara i något perspektiv. Så det är ju indikatorer på att vi har någonting att ta oss an. Så måste vi välja vägar hur vi ska lösa det. Men det är, i min värld är det inte lösningen att säga att det finns inte. Liksom, utan vi måste ta med oss det och så måste vi titta på hur löser vi det då? Vad har vi för möjligheter att möta det här så att vi får en långsiktig hållbar stad egentligen? Men kan kommunerna uppnå, alltså, att uppnå kvantitativa mål kan ju mätas ganska enkelt. Ja. Med det är alltid ju. Ja, men de kvalitativa aspekterna som ni ändå jobbar med riktlinjer, alltså, kan ni hjälpa kommunerna där på ett sätt att kunna mäta vad är då en bra kvalitet eller livsmiljökvalitet? Alltså jag tror generellt sett så behöver vi nog utveckla indikatorer eller hur man mäter det. Jag tror att framförallt så är vi rätt duktiga på vissa områden. När vi pratar med någon social hållbarhet så det är det mycket svårare. Och det pågår ett arbete nu hur man ska kunna mäta det då. Så att vi behöver det. Men sen så får man ju, jag är ju lite så här rädd för liksom att man sätter ett tal och sen så blir man blind. Det är en indikator. Det säger någonting om någonting måste tas an. Men man kanske inte bara ska vara fokuserad på att checka av den och så. Märta, sen Per. Ja, men mycket konkreta exempel då på hur man får ihop det här är ju vi har ett antal stora infartsleder in i Malmö. Om vi hade kunnat får vi till ett trafiksystem som innebär att man kan ta sig in och ut ur stan med pendlingståg, med superbussar, gärna med spårväg lite längre fram i tiden in i Malmö, så att man kan ta sig snabbt, enkelt och punktligt, säkert från punkt A till punkt B in i vår stad. Då har vi plötsligt frigjort yta som motsvarar 2,500 bostäder i grova drag per infartsled. Det här är alltså asfalt idag.
Det är asfaltsytor som står, som inte kan ta emot vatten, som inte man kan leka på, som genererar buller som gör att vi måste ha bullerzoner, som gör att vi trycker bort ännu mer mark vid sidan av de 120 meterna asfalt som, och hindrar bostadsbyggandet. Och som innebär en miljö där man inte kan röra sig innan man är kanske 18 eller i alla fall 15, för att man vågar inte släppa ut någon som är yngre än så, därför trafikmiljön är så osäker. Om vi kunde få till det, om vi började titta på mobilitet istället för bilkörning och gjorde den omvandlingen, då har vi ett stort antal bostäder som vi kan tillföra inne i vår stad utan att behöva ta åkermark, utan att behöva ta parkmark, utan att behöva tumma på mobiliteten och transportbehovet i stan. Så att det går, om man väljer att se hur hittar vi synergierna i de här frågorna istället för hur bevakar man just mitt mål i detta, då finns här jättemycket lösningar. Det finns inte en motsättning mellan ett stort, ett högt bostadsbyggande och en hållbar stadsutveckling, men det krävs att vi sätter oss och funderar på vad är egentligen målsättningen. Är det så här många meter asfalt eller är det transportbehovet att ta sig snabbt och pålitligt från punkt A till punkt B? Det gör väldigt stor skillnad i diskussionen vilken ingång vi väljer. Per? Ja, nej men, ja, vi har ju också i hela det här arbetet med att ta fram den nya arkitekturpolitiken träffat detta, massor av olika aktörer, branscher och alla möjliga organisationsformer. Och jag träffar inte på någon som inte tycker att det här är relevant och viktigt. Och de vill vara, och vill vara en del av en sån här, vara med och skriva en sån här framgångssaga om hur vi bygger Sverige hållbart och modernt och möter alla våra mål. Men vi måste också våga att inte liksom lösa allt på det politiska ritbordet. Det finns en professionalitet bland planeringsfolk, bland arkitekter, bland designers, formgivare, bland konstnärer ibland, som vars profession går ut på att skapa de här målsynergierna, hitta nya lösningar, vända på frågeställningar, komma framåt där vi andra krockar. Vi behöver också då bli bättre på att släppa in dem tidigt i våra processer och låta dem vara med hela vägen och inte bara lämna ifrån sig sin ritning och sedan försvinna från projekten. Så det tror jag är en grej. Och då kommer det till oss som beslutsfattare att synliggöra de här målen som vi har och våga upphandla målstyrande. Och då tror jag att vi kommer se lösningar som vi inte känner till än. Och det är dit vi måste komma. Men här behövs också ett stöd. Och nu har vi en ny upphandlingsmyndighet. Och du frågade innan, vad behöver vi göra för nästa mandatperiod? Jag tror att upphandlingsområdet som upphandlar liksom över hälften av all arkitektur är upphandlad. Alltså det är ett område där jag tror att vi kan utvecklas. Vi kan stötta och stödja ännu mer så att vi får till en upphandling och får till en förutsättning för professionerna att vara med och lösa de här policykrockarna. Så det vill jag säga, men jag vill också säga att vi pratar nu om städer som växer, som behöver förtäta och växa inåt. Så. Och det tror jag, det är absolut en relevant, viktig, aktuell frågeställning som vi kommer behöva prata om mycket. En annan är ju, vad händer med de platser i vårt land där människor flyttar från? Mm. Vad händer med de samhällen som vi lämnar efter oss? Kan vi också med de här verktygen, med de här nya målformuleringarna eller sättet att vända på frågeställningarna, skapa samhällen som vi inte måste flytta från? Mm. Som fortfarande skapar värden och betydelse och där vi kan leva så som vi vill utan att vi måste lämna de samhällena. Det behöver vi också göra. För den här moderna staden, framtidens stad, det måste bli framtidens samhälle. Mm. Och så det tror jag är nästa steg också för politiken. Så vi måste, nu har ett stort fokus på städerna, det har varit viktigt och bra. Vi måste våga också lägga fokus på det mindre samhället och se vad är det vi behöver göra för att vi ska kunna nå målsynergier och skapa hållbara mindre samhällen också. För att vi behöver både och. Jag skulle egentligen vilja släppa in lite publika frågor. Har vi någon, inte någon, papp, vad gör? Nej, 13.00, 13.15. Nej, så jag har koll på tiden. Med frågan om det finns någon liten handmick. För under tiden de fixar någon handmick och någon kanske skulle kunna hålla en handmick, så kan ni tänka på, ska jag ge er två frågor? Nej, en fråga. Det här med förtätade städer, funktionsblandade, gröna, hållbara. Det är liksom mantat, det är ingen som säger emot det. Vad är vi om 10 år? Håller det mantat fortfarande? Eller står vi någon annanstans? Under tiden ni tänker på det, har vi någon mick? Där!
Bra, Elias. Är det någon som vill ställa en fråga innan någon ska svara på den här 10 000 kronorsfrågan? Kom igen. Säg gärna vem du är. Ja. Nina Vogel, SLU i Alnarp mellan Malmö och Lund. Och också koordinator SLU Urban Futures, en framtidsplattform. Jag tänker att det lyder ju mycket bra. Jag hoppas ni förstår mig också, min skandinavisk. Att vi ska tänka annorlunda, som du säger, i mitten. Men ni har inte riktigt pratat om hur vi kommer därhen. Att vi har en synergitankesätt. Och jag tänker på ett nyckelbegrepp, liksom tvärvetenskap. Hur man jobbar samman och hur vi också tänker med olika discipliner och kunskapsområden. Kan ni kanske prata lite om det? Och den i tänker vi kan ta det upp. Så det är lite mer en långsiktande mål och syfte och hållbar kanske. Så du är lite inne på mindset och kompetens. Har vi den? Och praxis också. Och praxis. Mm. Det har ju en konkret, förhoppningsvis konkret impact. Vem vill ta den? Nej, men jag kan väl bara svara från vårt nationella perspektiv, så du har helt rätt. Alltså, det är också kunskapen om de här frågorna, om de här perspektiven som behöver breddas. Fler måste bära dem och vilja bära fram dem. Det vi har gjort också med den nya arkitekturpolitiken är att vi har förstärkt Boverket med ett särskilt uppdrag, riksarkitekt som det blir, och ni ska ta ledartröjan i det fyras gäng här av statliga myndigheter som ska jobba framåt. En annan av de aktörerna är ju Arkitektur- och Designcentrum som också får förstärkt forskningsanslag för att kunna föra det här samtalet forskningsbaserat, tvärvetenskapligt, och få in de här kompetenserna och perspektiven. Så att vi någonstans börjar att driva fram ett samtal som vi sen kan få spridning för. Men det gäller, alltså det här är någonting som det hänger på att folk vill vara med. Att olika aktörer vill vara med i det här spelet. Skriva sina kapitel, delta, bidra i att gå från policykonflikt till policysynergi. Det sitter bättre och bättre på varje gång. Nästa gång kommer det låta som att jag själv... Ja. Nej, men och det är verkligen det som gäller. Och då, har vi liksom, då börjar vi nu med en politik på nationell nivå. Jag skulle säga att i Skåne och Malmö har man ju... Om man tittar på exemplet när man flyttar Kiruna, där man verkligen jobbar och sitter ner och diskuterar krockar på ett helt annat sätt. Så visst har det hänt redan innan, men från nationellt håll... Det vi sen behöver är ju nya myndigheter, statliga bolag, andra privata aktörer som vill vara med i det här och bidra. Men jag skulle säga att vi börjar där nu, och jag tror att även det här tvärvetenskapliga samtalet finns som en del av den politiken. Märta, sen Anna och Anders. Så det är jätteviktigt att du lyfter det, därför att vi jobbar väldigt ofta i stuprör och vi jobbar väldigt ofta i våra egna discipliner. Och sen har vi dessutom dimensionen som handlar om att vi har en offentlig sektor som behöver samverka med ett civilsamhälle, med en ideell sektor och med ett näringsliv. Så här är många sätt, här är många liksom, olika sätt att dela uppgifter på. Men som ett jättekort exempel, vi skulle bygga ut en skola, eller vi ska bygga ut en skola i Malmö. Och i samhället behöver bygga en ny huskropp. Och den huskroppen hamnar på, inte i park, men på en mjuk yta. Därför att vi behöver mer plats till fler elever, ungefär 3 gånger så många elever som det var då. Och då hamnar man i en diskussion, hur mycket ska vi ta av den här ytan? Vad kostar det att lägga friyta uppe på taket istället? Hur många kvadratmeter kan vi få ihop med för friyta till barnen och så vidare? Så har vi alla de här. Och då kan man ju fastna i målkonflikten. Så säger skolan, ja men om vi bygger så, då blir det lite dyrare och då landar det på vår hyra och då kan inte vi lägga lika mycket pengar på undervisning. Och så säger gatukontoret, ja men vi släpper det, då kommer det se dåligt ut i vår statistik för vi har släppt den ytan till byggande istället. Och sen sitter vi och säger, fast vi måste ha så här många kvadratmeter till friytan, annars släpper inte vi igenom, för det har vi sagt i våra riktlinjer. Och så sitter man, då kan man ju fastna i det. Om man nu hade vänt på detta. Om man nu sa istället att fast om vi bygger med den friytan på taket, då har vi ett, så har vi neutraliserat fotavtrycket för byggnaden. Och då pratar vi liksom inte ett litet sedumtak, utan då pratar vi så att det kan växa träd och så att man kan röra sig och leka där uppe. Den kostnaden, ja men den kanske inte ska ligga på skolan. Det här är ju för kommunen, det här är ren vinst. Här har vi har ju fått dubbla värden här. Det här är inte en kostnad. Det här är ju ett värde som har tillförts. Det kanske borde kunna bokföras på balansräkningen på något vis, så att vi ser att vi har ju marken kvar fast vi har byggt på den. Det är ju en fantastisk tillgång att kunna göra så. Så vi har ju dubbla nyttor genom att bygga på liksom, lägga det på lager istället.
Och samtidigt så värnar vi den ytan, och vi behöver inte ta mer av ytan runt omkring än nödvändigt där, för att vi faktiskt istället använder oss av det fotavtryck som var. Om vi börjar titta på frågor på det sättet istället och faktiskt för värdena dit och ska titta på, vad tjänar vi som helhet på det? För att det intressanta i detta, det är ju inte vad skolförvaltningen landar i, eller vad stadsbyggnadskontoret landar i, eller vad gatukontoret landar i, utan det är vad betyder det här för kommunen? Vad betyder det för samhället? Vad betyder det för Malmö stad? Och framförallt, vad betyder det för de ungarna? Så jag menar, där har vi, så när vi genom att lägga på det synsättet, ja, men då kan vi också plötsligt bli det naturligt att bjuda in alla i den diskussionen istället för att driva sin dimension in i kaklet. Mm. Och det är där jag tror, det, på samma sätt så kan vi arbeta med, för du nämnde BIDs innan, och vi har ju en BID i Malmö som är oerhört framgångsrik i Sofielund och som har gjort stora skillnader i Sofielund på kort tid. Där handlar det om samma sak. Istället för att säga varför gör inte kommunen mer, istället för att säga varför låter vi det här fortgå, så säger man, om vi låt oss fundera på vad behöver vi göra tillsammans, vad är det för resurser vi behöver poola för att skapa en förändring. Och då plötsligt finns det värden för fastighetsägarna både i det beståndet men också i sitt omgivande bestånd. Vi får social hållbarhet som blir väldigt mätbart i form av att det är barn som får en tryggare uppväxt och så vidare. Så att här finns sätt att närma oss det tvärvetenskapliga, tvärdisciplinära. Jag släpper in Anna lite på den frågan också. Hur jobbar vi med tvärvetenskapet? Hur ser det ut på... Du är även en arbetsgivare. Jag tycker det är väldigt en intressant frågeställning. Och det är lite bäring på det Märta och ni andra säger. Att vi jobbar ju... Vi vill utvecklas mer än vi gör, tror jag. Vi är ganska traditionella i hur vi arbetar. Och det här, jag tror det handlar väldigt mycket om ledning och styrning i framtiden. Om hur vi... Att vi måste förändra hur vi jobbar, hur vi samverkar, hur vi ser på frågeställningarna. Och jag är jättenyfiken på det faktiskt. Och vill gärna att vi kommer liksom dit här. Mm. Finns det någon aspekt av rekrytering av kompetenser? Ja, det finns det säkert. Utbildningsbehovet? Absolut. Precis. Framtidens planerare. Hur, är ni tvärvetenskapliga? Ja, absolut. Ja, precis. Precis. Anders, innan vi släpper in en fråga till här. Ja, nej, men jag tänker på... Till exempel, vi har Miljömålsrådet eller vi har Hållbara städer. Båda de två är ett sätt att försöka få bort lite det här att man jobbar tillsammans med frågor. För myndigheter är också så. Så att, och det tror jag det är någonting vi ser. Liksom. Det ser vi i statsförvaltningen, det ser vi överallt. Att vi behöver koppla ihop oss på tvären med en frågeställning istället. Liksom. Det här ska vi lösa. Hur löser vi det tillsammans? Så det är en stor utveckling tycker jag i statsförvaltningen som pågår just. Och det sker ju överallt. Men vi behöver också jobba på det sättet. Och det är ovant för oss också. Där vi sitter ett antal GD:ar som är ansvariga för våra budgetar och sen helt plötsligt liksom, och sina frågor då. Så att, jag tror att det är en spännande utveckling. Men vi ser ju den nu faktiskt ske. Så. Då har vi en fråga till här. Hej, jag heter Erik Meijer. Jag jobbar på Sweco som planeringsarkitekt. Och som arkitektkontor så möter vi väldigt många kommuner som ofta känner att det finns väldigt stora krav från myndigheterna på kommunen utan att egentligen finns ett stöd på samma slags nivå. Och då tänkte jag lite grann, du var inne med det där på det här med lite mer värdebaserad planering. Och då tänker jag, det skulle vara intressant att höra hur ni från Malmös håll tänker kring vad för slags stöd ni behöver. För ofta får ju Boverket exempelvis frågan, kan ni inte kvantifiera värdena, ge oss riktlinjer och siffror? Men utan att göra det, vilket slags stöd är det man på kommunnivå behöver för att arbeta mer framgångsrikt med hållbarhetsfrågor? Men just hållbarhetsfrågorna, tänker du? Det är en jättesvår fråga. Alltså jag tycker att vi som kommun har en ganska stor frihet. Att vi är duktiga också på kommunal nivå liksom att skapa oss både plattform och planeringsunderlag. Och liksom driva frågor. Vi har ett hållbarhetskansli till exempel. Här sitter Lena. Att vi jobbar med frågorna aktivt. Och jag ska säga inte att vi inte behöver Boverket, det behöver vi naturligtvis som rådgivande och så. Men jag tror också att vi som stad behöver ta frågorna och jobba med dem aktivt och utmana lite grann också. Ola och Märta. En panelsämne och panelens sammansättning, det skapar också alltid en viss miljö. Men när man flyttar sig mellan olika paneler så kan man kan inte komma ifrån den andra berättelsen då. Hur man upplever det som byggherre när man upplever att som Sweco till exempel, som sannolikt är verksamma i en massa olika kommuner. Precis som våra stora byggföretag är. Att man upplever att det finns 290 olika sätt att tolka olika regler och krav. Och är det så att vi i den här diskussionen, när vi diskuterar
hållbara städer, om när vi diskuterar den nya arkitekturpolitiken och vad det sen kan leda till, innebär att vi skapar ytterligare en osäkerhet bland kommunala tjänstemän kring hur de här nationella kraven ska tolkas. Då har vi bundit ris åt vår egen rygg. Så därför jag har stor sympati för det här syftesdiskussionen då. Vad är det vi vill uppnå? Och vad är det för några, vad är det vi ska ta hänsyn till när vi tolkar de här kraven? Jo, det är ju såklart att göra det så enkelt som möjligt, att göra rätt och göra bra. Det är väl min lilla reflektion här. Varningstecken för att vi skapar ytterligare incitament att ställa olika typer av kommunala särkrav och övertolka ett regelverk som är lite otydligt i grunden. Märta? Men det där är en jätteintressant fråga, för det ställs ett antal krav på kommunerna från myndigheterna och det ser olika ut. Och jag är nog den första att hävda det kommunala självstyret väldigt hårt. Men det vi måste komma ihåg då är att en stad är inte en kommun idag. Det är väldigt få ställen i Sverige är det det. Vår stad består av, beroende på hur man vill räkna, mellan 7 och 11 kommuner. Därför att vi har den funktionella staden är mycket, mycket större än vad kommunen är. Och det innebär ju också att vi har ett behov av att värna flödena mellan kommunerna och det som är gränsöverskridande kommunerna också. Så här finns någon relevans i det. Det jag skulle vilja se, det är ju den regionala bostadsplaneringen, den regionala fysiska planeringen. Ja, vi inte har det som en pålaga. Men där vi kan hitta en dialogbaserad form för det, så som vi ju har jobbat i Skåne väldigt framgångsrikt under lång tid. Därför att då får vi en bättre förutsägbarhet också för marknaden. Det som man efterfrågar och som jag inte tror vi ska försöka komma åt via mer lagstiftning, utan snarare mindre och mer dialog. Att vi får en förutsägbarhet därför att vi har en överenskommelse kommunerna emellan om vad vi vill med vår region. Malmö-Lund-regionen är ett sånt samarbete där vi har kommit ganska långt i att hitta en överenskommelse kring vad vi vill med vårt hörn, och det skapar också bättre förutsägbarhet för byggherrarna. Men sen tror jag att vi behöver ha olika tolkningar i olika kommuner av lagstiftningen, därför att våra förutsättningar är väldigt, väldigt, väldigt olika. Och nu ska jag slänga ut en liten sån till branschen då, ni som sitter i byggbranschen och lyssnar på detta. Den som klarar att produktutveckla för den här verkligheten kommer ju ha en fantastisk affärsidé. Alltså den som klarar att produktutveckla för att vi faktiskt har olika förutsättningar i olika kommuner och kommer att ställa olika krav. Ja, men ni sitter ju på en guldgruva. Så produktutveckla för det. Precis som Trianon har sagt att andras B- och C-lägen i Malmö, det är deras A-lägen. Och därmed satt en produkt på marknaden som fler kan efterfråga, hittat sin nisch i marknad. Ni har samma sak här. Jobba på olika sätt, sätt produkterna på marknaden, så ska vi nog ta emot dem. 50 sekunder kvar. Och det innebär att ni får säga en sak som ni vill ha inför framtiden i era i olika perspektiv. Detta ska vi göra eller ändra på eller vidareutveckla. Vad säger Per? Framöver, för att bygga den funktionsplanen, täta staden, vad behöver vi? Vad vill du säga? Ja, men vi vill ha fler som sluter upp bakom den här idén om att framtiden ligger i våra händer. Det är fullt möjligt att bygga den staden som vi vill se och vi vill leva i. Men vi måste bestämma oss för det. Och vi måste ju samarbeta för det. Och då räcker det inte att ett antal kommuner, Malmö och några till, väljer att gå före. Och att ett antal myndigheter väljer att samarbeta om det. Utan då behöver också resten av... Vi behöver ha ett politiskt ledarskap på alla nivåer egentligen. För att få med oss hela vårt land i den samhällsutvecklingen. Anna, en sak. Ja, men jag tror det handlar väldigt mycket om styrning och ledning, säger jag då. Märta, en sak, snabbt. En ny syn på mobilitet så vi kan nyttja yta på ett bättre sätt i städerna. Anders, en sak. Ja. Tar oss länge ord. Ola. Att det nya vi bygger också bidrar till att förändra och förbättra det gamla som redan finns. Anders, en sista fanns. Ja, det är att vi inte glömmer liksom det sociala. För jag tror att den är lätt att glömma, den sociala hållbarheten. Bra, tack. Tack.